Det har ju hela livet har ju liksom slått sig i spillror. Tappa kontakten med barna omhändertagna, skilsmässor, fängelse, olika institutioner och behandlingshem och ja, liksom omhändertagen kan jag säga utav myndigheterna sedan mitten av 70-talet. Det är först nu som jag har liksom möjligheten att bestämma över mitt eget liv. Lars Boman var bara 12 år när han började dricka och använda droger hemma i Forshaga. Han har gjort en lång och tuff resa genom livet. Han har använt tunga droger och varit kriminell för att bekosta sitt missbruk. Jag smuttade aldrig på någonting utan jag halsade alltid i mig sprit eller öl eller vin eller vad det var så jag skulle uppnå ett rus så fort som möjligt. Så vet jag att det har sett ut sedan tidig ålder för mig. För snart 3 år sedan sökte han hjälp för att bli nykter och drogfri. Och den här gången ville han göra en helhjärtad satsning. Jag måste göra det här ordentligt, be om hjälp och göra det här ordentligt. För att och göra någonting halvdant, det liksom har aldrig fungerat förut för mig. Så jag anser att jag kapitulerar nu, jag slängde in min handduk. 48-årige Lars Boman är själv engagerad i länkarna. För mig är det noll som gäller. Det liksom finns ingenting mellanting att jag kan springa och smyga och röka lite hasch eller ta en öl eller någonting sådär. Jag är 100% drogfri. Jag tar inte ens starkare värktabletter eller någonting sånt. Jag har inte liksom, så det är enklast så, för jag förstår att tar jag någonting i drogväg liksom så utlöser jag någonting i min kropp så är jag snart igång. Ja, det är jag helt övertygad om. Han jobbar nu ideellt med att försöka stötta andra till att komma ur sitt missbruk. Tanken är ju att en alkoholist ska hjälpa en annan alkoholist. Liksom att man blir lite stabil i nykterheten själv. Och det tycker jag väl att jag har blivit nu efter den här tiden jag har varit nykter. Liksom, och försöker väl att hjälpa människor så gott jag kan. Då, liksom. Känner du dig stark idag? Jag utan att gå in i någon högmod på något vis så känner jag mig väldigt stark. Jag känner mig trygg framförallt i min drogfrihet. Och det är jag jäkla glad över. Väldigt trygg känner jag på den biten. Men man ska aldrig säga alla. Men det här är en sjukdom och man får vara på sin vakt. Liksom. Den kan slå fort, liksom, kan jag göra. Och frågan, trygg känner jag mig faktiskt. Och det är jag väldigt tacksam för. Det är jag.